du har. Vad håller du på med? Försvinn omedelbart. Men... inga som helst män. Men snälla du. Förlåt, du tror visst att du kan ta dig vilka friheter som helst. Du. Marsch, vakthund. Men jag är ju inbjuden. Inbjuden? Ja. Ja, precis. Men, har ni blivit helt tossiga? Gå ut och hälsa på honom ibland, det går bra. Men det här. Vi har inte bjudit in honom. Det var jag som bjöd in honom. Du ser. Ja, men jag hade tråkigt. Ja, skulle du vilja gå ut en stund så att vi ljussaker får reda ut begreppen i lugn och ro? Ja, men visst. Bonjour. Kära stjärna, du insåg nog inte riktigt vad du gjorde när du bjöd in hunden. Inte? Nej, du tänkte inte riktigt. Du bara gjorde lite spontant sådär. En stundens oövertänkta ingivelse. Men det kan hända vem som helst. Det är ingen skada kär. En stackars julhund, mer eller mindre. Vad spelar det för roll? Vi ska ju ändå alla in i hemska tuggen. Jag håller inte med. Om vi så stod med våra nosar i hemska tuggen så finns det saker som är rätt och saker som är fel. Och här har begåtts ett fel. Ja, men ni måste ju begripa att det här inte går an. Varför inte då? Ja, men kära vänner, alltså, den fatala situation som vi befinner oss i, den kräver att vi verkligen vet vad vi har varandra. Ska vi kasta allt det vi har erövrat i form av jultradition och julhistoria överbord? Ha? Ska vi blåsa ut det klara julens ljus som vi en gång tänt? Ska vi låta dörren vara öppen för julfiskar, julkatter, julormar? Detta är ett varningens ord. Gläntar vi på dörren nu så sipprar julens själ ur lådan, ur oss som sanna julsaker. Så kommer det gå. Jag menar, alltså, nu har ni chansen att förhindra denna katastrof. Förstår ni? Att det var så viktigt. Så viktigt var det, ja. Alltså, nu föreslår jag att vi röstar om den här saken. Och du, kära stjärna, jag hoppas att du inser att ha roligt, det är inte allt här i livet. Det finns viktigare saker. Och du, Peppis, jag hoppas att du för en gångs skull tänker efter och lägger din röst på det du innerst inne tror på. Och du, kära kulan, som så att säga förkroppsligar hela julens idé, jag vill att du tänker dig mycket noga för. Ha? Gott! Låt oss komma till omröstning. Men vi då? Ni då? Ja, men kära vänner, jag har tänkt på er också. Ni tomtar, ni är unga, men jag tycker ändå att ni i den sanna demokratins namn har rätt att få er åsikt prövad. Alltså, alla som är för julens bevarande räcker upp handen. Betyder det att julhunden får stanna? Jag tror inte det. Men om han nu är en julhund? Det finns inga julhundar. Ja, men om? Absolut visshet är det enda som gäller i krissituationer som denna. Alltså, alla som är för julens bevarande. Amen. Se så upp med händerna nu. Men om han är en julhund så tycker jag det är fel att stänga honom ute. Jag tror nog att hemska tuggen struntar i om han är julsak eller inte. Och jag tror inte alls att han ljuger. Jag tror att han är en julsak. Och dessutom är han väldigt kul. Gott. Jag hoppas ni förstår vad det här innebär. Denna låda är inte längre en lämplig låda för en julbock. Farväl. Nej, men snälla, Mr. Bock. Ta det inte så. Är ni klara nu? Klara, inte jag. En dag har jag bevis på vilken fuskis du är. Jag ger mig aldrig. Så du förlorar alltså? Julhunden is back! Ah, det var värst vad rimligt det blev här inne plötsligt. Får sitta här. Tackar, tackar, tackar. Så. Nåja, var var vi? Vad menar du med det? Ja, jag var inbjuden och vi skulle ha en trevlig stund, eller hur? Förlåt mig, men jag måste faktiskt få fråga en sak. Och nu vill jag att du svarar ärligt. Absolut, som alltid.
Är du verkligen en julhund? Kulan, kulan, kulan. Att du någonsin har tvekat. Ja, jag är en julhund. In i minsta ludd. Ja, men jag tror dig. Får vi också fråga en sak? Ja, men visst. Det verkar ju vara fråga julhunden. Ha? Shoot. Din päls. Ja. Den är inte röd. Nej. Den är ju grönvit. Ja, just det. I alla fall. Är det verkligen juligt? Där jag kommer ifrån, där har man för länge sedan övergett det här med rött och guld och glitter och sånt där. Vi kör grönvitt. Rakt av. Det blir en ny sorts julstämning på det sättet. En modern. En modernare? Ja visst, det är ingen som kör det där gamla längre. Då vill vi också leka grönvitt jul. Ja, vi vill också ha modern jul. Såklart att ni vill, va? Vi vill också ha modern jul. Nej, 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 vänta lite nu. Jag tror verkligen inte att bocken skulle uppskatta att... Men bocken är inte här! Vi vill också ha modern jul lite. Snälla, bara en liten stund. Tills han kommer tillbaka. Vad tycker du? Vad säger du, Peppis? Blir du inte nyfiken på en grönvit jul? Grönvit? Jo, bara jag slipper vara med så. Okej, gubbar, då ställer vi upp och stoppar uppvärmning ut på planen. Det gick bra. Kom. Ursäkta, men vad är det där? En julramsa förstås. Jajamän. Nej. Det finns steg också. Vad säger du, stjärnan? Är du inte lite sugen? Nej, jag vet inte. Ja, jag känner att det börjar spritta lite i kroppen, va? Ja, okej då. Vi kan köra en enklare bara för dig. Eller vad säger ni? Är ni med? Okay. Ja. Öka takten, sista kvarten. Tidaholm! Tidaholm? Tidaholm? Ja, vi har ju sagt att det ska vara julegran, eller hur? Men, du sa ju att vi skulle kunna... Ja, ja, jag kanske sa det, men nu är det julegran som gäller, eller hur? Om vi ska komma vidare, okay. Eller ska vi prata? Ah. Nej. Okej. Okay. Öka takten, sista kvarten, julegran! Öka takten, sista kvarten, julegran! Okej, okay, kulan, va? Det finns plats för dig här med. Jag har aldrig i livet att jag skulle åbäka mig sådär. Ja, men det är klart. Nej, säger jag. Jo! Ja, okej då. Ja! Öka takten, sista kvarten, jul är jag. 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 Öka takten, sista kvarten, jul. Ja. Ja, det var ju en skojig ramsa. Men kan du inget annat, kan du inte någon sång? Absolut, jag kan många. Många, många, många. Ja, men sjung en för oss då. Ja. Jag kanske skulle göra det, va? Jag tar en som ni känner igen lite grann, tror jag. Vi är Hammarbys A-lag. Hammarbys? Mm. Man sjunger så i vissa distrikt, va? I de mest moderna, där sjunger man Hammarby. Men vi kan sjunga julen om ni hellre vill det. Ni är ju lite mer traditionsbundna. Men det är okej med mig. Ja. Vi är jularnas A-lag. Vi är jularnas fans. Och alla kommer från söder. Och vi älskar... Hallå, hallå. Söder? Mm. Eller norr. Eller ost, eller väst, eller var man nu kommer ifrån. Va? Det är fritt val. Kan man sjunga soprum?
kommer från Sobrum och vi älskar våran jul. Ja, det var ju en ovanlig sång. Fin. Ja. Jultraditioner då, har ni det? Ja, ja visst. Har ni, ja, tomte? Mm. Ja, och hur ser han ut? Svart. Vitrandig, sådär. Springer omkring på planen och bossar, styr och ställer, va? Ha? Har han skägg? Nej, han är rakad. Ja, han är rakad. Han kör med visselpipa istället, va? Prr, prr, sådär. Och julklappar? Ja, det är en grej som han har börjat med på sista tiden, va? Han julklappas. Springer omkring och slår klapparna så här bara, dusch, dusch, på planen. När man minst anar det kommer han fram. När man inte anser beredd, då bara julklappar han. När delas klapparna ut? Titta, nu tänder de den lampan där. Då måste vi sjunga den där sången om att vi längtar så förfärligt och det där, eller hur? Nej, men det kan vi inte när inte han är här. Vem då? Allihop. Jag är ingen julhund. Jag är en fotbollshund. Nu du hund. Dags för julbockens återkomst.